Hej, det här är Monica Tornevik som bor i Gustavsberg. Hej Mattias. Goddagens. Kan du börja med att presentera dig kort för våra tittare? Vad du heter och var du bor? Och jag bor i Seskarö. I Haparanda. Ja. I Norrbotten. Ja, trevligt. Vad heter du? Mattias för att se. Ja. Okej. Okay. Nu har Monica några frågor som hon vill ställa till dig. Hur har det varit för dig under pandemin? Jag är mer i tryggzon. Ja, det är du. Precis. Och allting, jag tar det lugnt och håller avstånd från andra. Ja. Du är ju som i ditt hus och gör saker här. Exakt! Så det har ju gått bra. Mm. Det gick galant. Har ditt jobb varit stängt? Du brukar ju, du hjälper till här på gården. Gården och hämtar posten. Ja. Då skottar vi Mattias. Kan du berätta vad du gör, Mattias? Jag är sån där rollspel. Ja. Programmera. Just det, men vad gör du i själva spelet nu? Gör du vapen? Ja, tog fram vapen. Ja, just det. I The Pyromancer. Ja, just det. Vi får visa vårt färdiga rollspel sen någon gång, eller? Inte nu. Inte nu, men sen när det är klart. Ja, yeah, karaktärer, rollspel, el och dataspel som jag ska programmera tillsammans med Erik. Ja. Min bästa vän och assistent. Okay. Har du något tips på coronasäker aktivitet? Ja, något du vill hitta på, något du gör på fritiden. Online-spel. Det håller man avstånd. Ja. Yeah. Träffar man inte folk. Exakt. Ja. Promenera. Precis. För att förstärka immunförsvar. Ja. Sen brukar du ju istället, om du är på restaurang, brukar du ta med maten hem. Ja, det är en mer bättre idé. Ja. Det var en bra idé. Köpa och ta med hem. Mm. Ja. Har du blivit vaccinerad? Japp. Yep. Det har du. Jajamän. Har du? Nej, inte ännu. Jag är den som vaccinerats. Ja, du är jätteduktig. Du har tagit båda sprutorna. Jag och Lee. Och mamma och pappa. Ja. Hur har ni det där nu då? Är det kallt? Eller är det, kan ni gå ut och så nu? Är det kallt eller snö? Eller vad har du? Ja, vi har ju vår. Det är vår. Det är vår ute. Det var färre snö. Vi kan ju berätta hur våran vår är. Då är det ju soligt. Soligt. Men det är ju fortfarande kvar lite. Fortfarande kvar lite snö. Norrbotten. Ja, det är uppe. Ja, det är uppe i Sverige. Yes. Det är ju ganska lugnt. Här det är ganska lugnt. Ja. You know, like Sleepy Land. Exakt. De brukar ju skoja ibland att vi norrlänningar är bra på att hålla avstånd. Också. Bra på att hålla avstånd, på riktigt. Det var vi innan corona. Exakt! Nu kommer Mattias med också. Och jag tror att du gillar att visa här uppe speciellt för att du har ju din fina tecknarhöna här. Den är bra. Ja, det är fin. Så här har vi ju, det är här Mattias skapar sina karaktärer. Vad spännande. Vad ska du göra idag då, Mattias? Så.
Snyggt jobbat! Ska vi säga hejdå först? Jag går och spela nu. Men jag tror inte du har några mer frågor nu, har du, Monica? Är det någon mer du vill fråga, Matteus? Det blir jättebra, Matteus. Gud vad fin den blir i bilen.